Hej, den här lilla filmen handlar om tal i år 7. Man kan se den som en liten sammanfattning utav det som vi har jobbat med. I den filmen så kommer jag prata lite grann om tallinjer och decimaltal. Lite grann om decimaltal. Jag kommer att ta två exempel med avrundning. Jobba någonting med algoritmer, det vill säga uppställningar. Några uppgifter där man behöver ha miniräknare. Kommer prata lite grann om delbarhet och delbarhetsregler. De här uppgifterna, de är ju hämtade från ett arbetsblad som mina elever har fått som ska öva dem inför ett omprov. Filmen gör jag som stöd för eleverna eftersom jag inte kommer träffa dem inför provet. Och målet med den här filmen, det är att de ska få hjälp så att de kan fixa E på just det här området helt enkelt. Här har vi tre uppgifter. På den första uppgiften så ska man då tala om vilka tal pekar pilarna på. Här har vi en tallinje som går från 0 till 1 och sen indelad i 10 olika delar här. Och tal som då är som är mellan 0 och 1 och som är uppdelade i 10 lika stora bitar. Då måste man ju prata om decimaltalet tiondelar. Så på den första så kommer vi då skriva 0,1, därför att det kommer ju vara det. 0, 0,1, 0,2. Nästa kommer att hamna mellan 0,7 och 0,8 och då blir det bra att man väljer talet 0,75. Nästa uppgift så står det 0,1 till 0,2 och det är uppdelat i 10 lika stora bitar. Och då har vi gått in på hundradelarna, det vill säga 0,1 eller 0,10, 0,11 och då har vi 0,12 i den första gröna pilen. Och sen fortsätter vi räkna upp det här 0,13, 0,14, så på nästa där har vi 0,18. På uppgift 2 ska vi skriva två tal mellan 1 och 2. Och då kan det vara bra att man ritar upp en sån här tallinje och så börjar fundera. Det finns ju ett oändligt många tal emellan de här. Jag väljer ett tal som är någonstans mitt emellan 1 och 2. Det vill säga exakt mellan 1 och 2, det vill säga 1,5. Sen kan det ju vara 1,1, 1,2. Men det kan också vara 1,11 som hamnar mellan 1 och 2 här. På uppgift 3 så står det vilket tal ska stå på strecket för att likheten ska gälla. Och då är det då 4,65 minus ett okänt tal som blir 0,65. Då kan man tänka sig så här. 5 minus 0, det vill säga vi går in på hundradelarna först. 5 hundradelar minus 0 hundradelar. Ja, det blir ju 5 hundradelar. 6 tiondelar. Minus ett antal tiondelar ska bli 6 tiondelar och då har vi tagit bort 0 tiondelar. Vi tar 4 ental minus ett antal ental ska bli 0 ental i svaret och då måste jag ju ha 4 ental. Det är 4 minus 4 ental blir 0 ental. Nästa uppgift, vi har 8,45 minus någonting som blir 0,4 och då börjar jag med här 5 minus någonting ska bli en nolla. Och det är en osynlig nolla här bakom. Så 5 minus 5 hundradelar blir ju 0 hundradelar. Jag tar 4 tiondelar minus ett antal tiondelar. Blir då kvar 4 tiondelar. Och då måste jag ha 0 tiondelar. Och så tänker jag entalen. Ett ental minus något ental ska bli 0 ental och då kommer det bli 8 ental. Och 8,45 minus 8,05 är 0,4. Uppgift 4 och 5. Skriv ett tal som är 2 tiondelar mindre än 8. Det vill säga att jag ska ta 8 minus 2 tiondelar. Då kommer man ju att räkna en tiondel i taget. Så att 8 och jag tar bort en tiondel, då får jag 7,9. Och så tar jag bort en tiondel till och då får jag 7,8 i svaret där.
Nästa så ska jag skriva det tal som är 2/10 större än 5,9. Ja, då räknar jag upp 5,9 plus 0,2. Och då blir det från 5,9 till 6 är ju 1/10. Och från 6 till 6,1 blir det 2/10. Och då kommer svaret bli 6,1. Nästa kommer handla om avrundning. Vi ska avrunda talet 145,856 till närmaste tiotal. Jag skriver upp det på det här sättet. Jag drar sen ett streck bakom tiotalet här. Alltså det är ju frågan om det kommer att bli 140 eller 150. Och det som avgör är den siffra som står bakom tiotalet, det vill säga 5. Och då finns det då en regel som om det här talet är 5, 6, 7, 8, 9 så kommer jag avrunda det här till 150. Och svaret kommer då bli när jag avrundar till 150. Jag gör om samma sak när jag pratar om decimaler. Jag har 145,865. Jag drar ett streck bakom tiondelen, det vill säga bakom siffran 8. Och tittar på hundradelen. Och då är det en sexa. Och 5, 6, 7, 8, 9 gör att jag avrundar det här till tiondelen över, det vill säga 145,9. Hade det då varit en etta, tvåa, trea, fyra, ja då har jag låtit den där avrundningssiffran vara kvar. I nästa uppgift så ska vi räkna algoritmerna addition, subtraktion, multiplikation och division. Så jag ställer upp den första här och börjar räkna tiondelarna. 7 plus 9 är då 16. Och då skriver jag tiondelsiffran här. Och 10 tiondelar, det vill säga den här ettan, den hamnar ju då på entalen. Så då räknar jag ihop dem som 1 plus 4 plus 3 och 8. Och sen sätter jag då ett decimaltecken emellan entalet och tiondelarna. Så svaret kommer bli 8,6. Nästa är 135 minus 47. Se till att entalen hamnar under varandra, tiotalen hamnar under varandra och hundratalet kommer hamna sen. Jag börjar med det minsta värdet, det vill säga entalen, och tar 5 minus 7. Vilket innebär att jag behöver växla ifrån den här trean. Och växla den då för ett tiotal ger mig 10 ental. Slår ihop 10 plus 5 som blir 15. Och tar bort 7 från de 15 och kvar blir 8. Jag fortsätter sen på tiotalen. Nu har jag inte 3 tiotal kvar utan jag kommer ha 2 kvar. 2 minus 4, vilket innebär att jag måste växla ifrån hundratalet. Stryker det och växlar 100-tal till 10 tiotal. Slår ihop de här 10:an med de här 2 så att jag får 12 tiotal minus 4 tiotal som kommer då bli 8 tiotal. Och då har jag löst den här uppgiften. För jag har redan växlat den här så det här har vi inget hundratal kvar. Multiplikationen ställer jag upp algoritmen och börjar med den här femman som jag multiplicerar med 6 tiondelar. 5 gånger 6 är ju 30 och skriver då nollan som blir då den siffra som får plats här under. Jag skriver trean här som en minnesiffra för jag kan inte skriva den där för jag har en uträkning till att göra. Det vill säga 5 gånger 1 som blir 5 plus den här trean som blir 9. Eller 8 naturligtvis. 5 gånger 1 blir 5 plus den här trean som blir 8. Nu tittar jag, okej, kan 5 gånger 1,6 bli 80? Nej, det är inte rimligt. Utan jag måste då, mer rimligt är att svaret blir 8,0. Och det kan jag också se så här, jag har en decimal där. Och då måste jag en decimal i mitt svar. Så svaret kommer bli 8,0. Nästa är en division.
Och då börjar jag från, första gången som jag börjar från vänster. Och då börjar jag med att tänka efter hur många treor det får plats i den trean. Och det är en etta. Det vill säga det går en trea i den trean. Och då sätter jag den ettan här. Fortsätter med tiotalen och undrar hur många treor det får plats i den här tvåan. Och det finns ingen. Då sätter jag nolla här. Noll treor är ju noll, vilket innebär att jag har ju fortfarande två tiotal kvar här, så jag får slå ihop den här tiotalen tillsammans med de entalen och då får jag 21. Och då undrar jag så här, hur många treor får plats i 21? Jo, 7 stycken. Och då har jag löst den här uppgiften, det vill säga 321 dividerat med 3 är lika med 107. I nästa uppgift, uppgift 7, ska ni följa instruktionen och ni ska visa era beräkningar. Och här står de här instruktionerna. Och det första instruktionen ska ni addera talet 65 med talet 17. Och då gör vi det, det vill säga 65 plus 17. Och löser den på det här sättet. Svaret som man får, det vill säga 82, ska man multiplicera med 3. Och 3 gånger 2 är ju 6 och 3 gånger 8 är 24, så då får vi svaret 246. Sen ska ni ta det svaret, och det vill säga 246, och subtrahera det nya svaret med 112. Så då tar vi 246 minus 112, börjar längst bak. 6 minus 2 är 4, 4 minus 1 är 3 och 2 minus 1 är 1 och får då svaret 134. Och sen skriver det som ett svar sen. Resultatet blir 134. I nästa uppgift får man instruktionen att Svea har 100 kronor. Hon tänker bjuda alla sina kompisar på bullar. En bulle kostar 14 kronor. Hur många bullar kan hon köpa? Då tar jag att hon har 100 kronor. Och så dividerar jag det med 14. Det vill säga vad varje bulle kostar. Och då kan jag antingen slå det på miniräknare. Det vill säga att jag slår 100 dividerat med 14. Och får då svaret 7,14 bulle kan hon köpa. Det vill säga att hon kan inte köpa 8 bullar utan hon kan bara köpa 7 bullar. Jag ska visa ett annat sätt att göra det på. Vi vill ha en ensiffrig nämnare. Det vill säga att jag vill ha 14 här. Och det kan jag göra genom att förkorta både täljare och nämnare med 2. 100 dividerat med 2 är 50. Och 14 dividerat med 2 är då en 7. Och sen kan jag göra kort division. Det vill säga att det finns 7 sjuor. 7 gånger 7 är ju 49. Så det finns 7 sjuor i 49. Och då kommer det vara en rest på 1. Och då tar jag och lägger till tiondelarna på det här talet. Det vill säga att ett ental kommer att ge 10 tiondelar. Och så tänker jag efter. Hur många sjuor får plats i 10? Jo, en får plats där. Och då får jag 7,1. Och så gör jag likadant. Jag sa 1 gånger 7 är ju 7. Så jag har ju tagit 7 ifrån det här och har kvar en rest på 3. Går ner på hundradelarna. Och då har jag 30 hundradelar dividerat med 7. Och 30 dividerat med 7 är det närmaste 4 kvar. Det vill säga att jag har bara pengar att köpa 7 bullar. Och svar, Svea kan köpa 7 bullar. I nästa uppgift så ska ni ta reda på vilka av talen 5,4 och 5,3 som är störst. Och ni ska kunna motivera det här. Vi har talet 5,4 som består av 4 ental och 4 tiondelar. Vi tittar på talet 5,39 som också består av 5 ental och då är talen lika stora. Sen tittar vi på tiondelarna och då ser vi att 5,39 består av 3 tiondelar som är då mindre än 4 tiondelar. Alltså så kommer 5,4 vara större än 5,39. Sen kan man ju bli lurad att det står fler siffror här. Men det har ingen betydelse. Det här är ju bara hundradelar. Att jag har 900 delar är ju fortfarande mindre än att jag har en hel tiondel till. Så
4 tiondelar är mer än 3 tiondelar. Det vill säga att 5,4 är större än 5,39. I nästa uppgift, uppgift 10. Malin har 12 elever i sin grupp. Där kan man se dem här. På många sätt kan hon dela in eleverna i lika stora grupper. Okej, hon kan dela in det här så att det blir i två lika stora grupper. Som det innebär att det är 6 i varje grupp. Hon kan dela in det i 3 lika stora grupper. Det vill säga att det är 4 personer i varje grupp. Hon kan dela upp det här i 4 lika stora grupper. Och det innebär att det är 3 i varje grupp. Och sen kan hon dela in det 6 lika stora grupper med 2 i varje grupp. Sen kan hon ju naturligtvis dela upp alla i en stor grupp med 12. Eller 12 grupper med 1 också då. Men här ser ni alla möjliga lösningar på hur hon kan dela in sina elever i olika grupper. På uppgift 11 så ska ni rita av och göra klart faktorträdet. Här har jag 15. Och sen så kommer det här att vara i 2 grenar med en multiplikation. Det vill säga en faktor här multiplicerat med en annan faktor där. Och då ser vi att 15 slutar på 5. Det innebär att 15 är delbart med 5. 5 är den ena faktorn kan jag skriva. 15 har siffersumman 6. 6 delbart med 3 och då är 15 delbart med 3. Alltså titta här, den andra som det står så är 1 plus 5 är ju 6. Och 6 finns med i treans multiplikationstabell, vilket innebär att siffersumman 6 är delbar med 3. Och då innebär det att 15 är delbart med 3. Så de faktorer som vi tittar efter, det är 5 och 3. Och det kan man också säga att 5 och 3 är primtal, så att vi har koll på det. På uppgift 12, hur kan du se på ett tal att det är delbart med 3? Och då är det just det här. Om siffersumman är delbar med 3, är hela talet delbart med 3. Alltså, 18 har ju siffersumman 1 plus 8, som är 9. Och 9 är ju delbart med 3. Och då är alltså hela talet 18 delbart med 3. Genom att jag tittar på siffersumman. 5. Nu kan jag se på att ett tal är delbart med 5. Jo, om talet slutar på 0 eller 5 är talet delbart med 5. Vi kan titta till exempel på talet 35. 35 slutar på en femma och den finns också med i multiplikationstabellen. 5 gånger 7 är ju 35. Så när jag tar 35 och dividerar på 5 så får jag ett heltal. Och det innebär att 35 är delbart med 5. 35 delat på 7 är ju 5. Nej, 35 delat på 5 är ju 7 naturligtvis. För det är ju det vi ska kolla om det är delbart med 5. Kvoten är ju 7. 10. Om talet slutar på 0 så är talet delbart med 10. Det vill säga 100 slutar på 0 och 100 är delbart med 10. Vi vet ju att 10 gånger 10 är 100. Så 100 delat på 10 är 10. Nu hoppas jag att du har nytta av den här lilla genomgången inför det här lilla testet du kommer att göra på områdetal. Så jag önskar dig all lycka till inför den här övningen som du behöver göra inför testet.